tutorialen är jobbig. Men jag måste ju lära mig hur man spelar. Busy control. Hold. Enable camera. Look at the red beacon. Oh. Easy. Straightforward. Head toward the wrecked rover. Okej. Okay. Suffocating. Varför suffocate jag för? Ja, oh, man måste vara uppkopplad på någonting, eller hur? Issue. Approach the tether to interact with it. Vad är det här? Oh, change color. Oh, reconnect to an... Okej, men hur ska jag flytta mig dit då? Pick up. Oh. Move the tether to the blue hologram. What? What? Am I stupid in the brain hole? Vart vill jag ha den här då? Ja, det var blue hologram. Jag såg inte den först. Så den där ska placeras... där. För då connectas de ihop. Så kan man få längre lina med oxygen. Right? Look, now I can be connected with this oxygen trail. I am epically. Okay, select. Smock it. Select. Ski bock it. Select. Scan trock it. Hello. I want this one. Can I bring this along? This is mine. Store in backpack. Jag ska stora de där jävlarna. Jag fanns en till här. Ge mig den där. Store. Nice. Så det är ju rätt så intressant. Det är ju en ny grej att man måste liksom hålla sig till oxygen på ett sånt sätt. Exciting. Okej, vad står det här? Discarded backpack. Select with cursor. Hold swap tanks. Repair your oxygen tanks by swapping it out. Open. Utility item, work light. Så sätter man på den på sin då, eller? Har du sett på ditt online? Hey, we have a working light! Mandisen, skriv utropstecken donera, så hittar du det. Head towards the blue beacon. Where do we have a blue beacon? That's a purple beacon. Where's the blue beacon? Am I stupid? Det var därifrån vi kom. Åh, oh, där är blue bacon. Och nu har jag oxygen i min tank. All right. Bello? Could you give me a ride here? Åh, oh, jävlar, det känns långt ner. Allå, kan jag koppla ihop med den här och få lite syre? Thank you. Terrain tool. Hold equip. How do I use? Remove terrain. Oh, just det. Use terrain to gather resource deposits. Hey! This is good. For me. Print a tether bundle from your backpack. Hur gör jag det? Put away. Q. Printing items. Tether bundle. Hur gör jag det? Är jag trög? Är den där jag vill klicka på? Vad jag vill göra med den här? Tether bundle output. Okej. Okay. Den compound. Hallå? Är jag pepega just nu eller? Hur ska jag klicka? Printing items. Ah. Nu fick vi en tether bundle. Okej, okay, vad ska jag göra med den då? Build a tether line to the green beacon. Oh. How? Do I do that?
Oh. Vill jag placera den då? Här eller? Men, är jag dum i huvudet nu? Jag fattar ingenting. Vart ska jag placera den här? Place tether. Oh. Oh, nej, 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 nej. Inte ner där. Ja, men herregud. Kan jag få kan jag få plocka upp den där igen? Tack. Kom här. Kom här. Jag fattar inte hur den här funkar riktigt, känner jag. 10. 10. Nej. Måste jag usa den? Oh. Är det det här som är tedrarna alltså? Så måste jag usa den. Can I use it please? Så när jag kan usa den, då kan jag sätta ut en tedder. Eller? Nej. Aha. Uh-huh. Jag fattar inte riktigt hur den fungerar om jag ska vara ärlig. Jag klickar på den, så går jag fram och håller inne hold use. Och då får jag dit en ny där. Okej. Okay. Direkt. Jag tror jag fick välja vart jag skulle komma ut då. Så. Use. Sponks. Gather resin deposits from to print canisters. Vad är det här då? Aha, bara den. Okej. Okay. Så vi går hit. Sen så tar den slut. Då placerar vi den och så använder vi den här. Nice. Use the terrain tool. Hur får jag fram den igen nu då? Alltså jag är PPG på det här tror jag. Hur får jag fram terrain toolen? Lägg den i inventory. Yeah. Hur lägger jag in den där i inventory då? Jag kan inte lägga in den här i inventory. Lägg den i väskan. Tryck på 10. Vad är min backpack då? Det här är min ryggsäck. A Q open backpack. Oh, där kan jag lägga den. I'm stupid. Okej. Okay. Print a canister from your backpack. Och nu kan du klicka till. I get the spaghetti. Canister. Vart har vi... Det där, var det där canister? Nej, det var inte canister. Okej, okay, nu har vi tether bundle i alla fall. Canister. Small canister output. Vad ska vi en canister till då? Build a ramp to a shuttle pad. Okej. How? Q. Hello. Nej. Terrain tool. Hold collect soil. Oh. Alt hold engage mode. Oh, I'm building a way up here. That's what I'm doing. Now I get the spaghetti. I'm building my way. Aha! Ha! I did the thing. Attempt to launch the small shuttle. Om det står attempt, då gissar jag på att det inte kommer gå då. F, enter. Launch. Need thruster. Okej. Okay. Vi behöver en thruster. Obtain a solid fuel thruster. Examine a solid fuel thruster entry in your catalog. Okej. Okay. Och Sebpower, vart skickar du en... vad skickar du för låt då? I missed it. Var det någon som såg vilken det var? Catalog. Tab. Small printer. Small canister. Small generator. Ah, research catalog. Här. Aluminium och ammonium. Ransom. I don't know. Wait, what?
När skickar du den sen, Power? Du har bara skrivit, jag skickade den och inte sett den. Skickade den. Jag kan inte se så långt upp. I'm sorry, jag missar lite såna ibland. Okej, okay, vi ska ta oss dit bort. Kan jag plocka upp den här eller? Kan nu bara klicka 10 när jag behöver det. Spunk, yes I can. I'm an epic boy with epic places to go. Select with cursor, okej. Okay. Find research samples to earn bytes. To earn bytes. Bytes. Jag menar. Jag måste plocka i dem va? Hallå, lägg av. Okej, okay, scan the research sample in your backpack. Scan. Nice. Scan. Nice. Scan. Vad gör bytes då? Unlock the solid fuel thruster from your catalog. Oh, 500 bytes. Oh, det är det man använder. Research. Bonk. Så nu vet vi hur vi gör en thruster. Print a small printer. Va? Print a small printer. Jag ska bara ta och skriva ut en skrivare. Med min skrivare som jag redan har. Makes sense. När du körde Mario Kart. Jaha, när jag körde Mario Kart då missade jag den nog. Seb Power, det var länge sedan. Då satt jag och spelade Mario Kart. Då var det lite full fokus på spelet faktiskt. Hur många tittar? Tror ej. Okej. Okay. Mumsiga Matilda, det här är Astroneer. Okej, nu ska vi se. Vi ska print a small printer from your backpack. Så vi trycker Q. Printing items. Small printer. Print. Boys, we got a small printer. Och vad gör vi med den? Deploy the small printer. Spunk. Examine the small printer's ingredient holograms. Aluminum och ammonium. Produced by smelting furnace. Produced by soil centrifuge. Okej. Okay. Yoink. Return the small printer to your backpack. Spunk. I did. Will I tether line to the orange beacon? Holy shit. I printed a printer with my printer that I have printed with the printer. Okej. Okay. Oh, spunk. Oh nej, den nådde inte. Ge mig den där. Hallå? Så. Spunk. Man måste vara snabb när det slutar att vara oxygen. Genom eld och vatten, över land och hav. Fuck. Oj, slut på tether. Damn it. Damn. Okej, okay, nu tar vi det lugnt. Spunk. Så. Damn it. Spunk. Och så. Punk. Så. Ammonium deposit. Boy. Okej, okay, så nu tar vi fram E. Tar ammonium. Thank you. Och så behöver vi aluminum. Gather latherite from deposits to make aluminum. Oh. Vad fan är det för deposit? Det ser ut som högar med pengar. Så, restore power to the smelting furnace. Oj, oj, oj! I am good at God at this game. I'm gliding. Kan det att man ändrar draken då? Cable socket. Select with cursor. Attach. Oh, hallå? Spunk, spunk, spunk. Oh. Smelt the late right into aluminum. Place the red light on the smelting furnace. Och jag tror alltid att tab är det. Är det här late right? Hallå? Vilket var det som var late right? Nu kan jag se det på något sätt. Här måste vara lite right. Hey, I had the right. Print a small generator from your smoking bag. Small generator. Bonk. Okej, okay, we have connect a small generator to smelting furnace to increase its performance. Okej. Okay. Nej, men det där var inte generatorn. Det var ju printern. Där är generatorn.
Jag får ingen koll på vilket som är vilket. Sponka den där. Och sen koppla den. Så. Den, vad behöver den där? Organic soil. From nearby flora. Åh, oh, så typ det här eller? Is this soil? This soil? Okej. Hey, yes, we're doing stuff. Hello? Åh, jävlar vad det laggade. Laggar det så här mycket varje gång någon prenumererar eller? Tack så mycket Matt Bedoomer som subscribade. Om du vill gå med i Discord-servern så har en länk där. Och den andra länken visar hur du kopplar Twitch till Discord. Tack så mycket för att du prenumererar här. Nu fattas det bara en prenumerant. Så når vi upp till 80 prenumerationspoäng. Vilket innebär att jag kan lägga till mer emotes i sådana fall. Okej, okay, nu ska vi se. Vad skulle jag göra? Collect aluminium from the smelting furnace. Var är det? Vart collect är då? How do I collect? Åh, oh, där. Är det här aluminiumet? This is aluminium. I can't I pick it up? Har jag fullt i mitt inventory eller? Nej. Så, nu kan jag ta upp det. Weird. Print a solid fuel thruster from the small printer. Okej, okay, we have a small printer. We smock it dit. Vi tar och smackar dit aluminium. Vi tar sånt och smackar dit där. Making a small thruster, man. Okej. Okay. Behöver den här power, I guess. No! Åh! Oh. Det var inte det jag ville. Smocka den där. Smocka den där. Power. Bort med power från... Ah, vi behöver mer organic foods. Okej. Okay. Look at this shit. Let's make me damn it. I want organic, please. Så. Och så smackar vi dit organic här. Har jag inte fått tillräckligt med organic? Jag måste ta mer organic. Så, nu har vi organic. Nice. Sponking. Klonking. Spadonking. Så. F-examine. Print. Hey, I'm printing. Mandisen 09, skriv utropstecken donera så kan du se. Is it done? Hey, it's done. Store in your backpack. Nice. Return to the shadow pad with the solid fuel thruster. Oh no, I can do it. I can run. I didn't know I could run. Running around at the speed of sound. I got places to go. Gotta follow my rainbow. Glöm inte bort att donera till barncancerfonden. Vi är nu uppe i 13 285 kronor. Can we make it to 15,000 before stream is over? Maybe, maybe not. Only you decide. Tack alla som har donerat än så länge. Tack alla som kollar förresten. Det är jättekul att det har varit så många som har kollat här hela tiden idag. Very fun. Vi slog tittarrekord tidigare idag på över 1000 tittare. Epically. Är Anis Don Demina på Mello nu? Oh my god. Unpack the solid fuel thruster. Smocka in den. Är det något smockat in? How do I unpack it? Hold F. Hey, it's smocked. Launch. Kan vi launcha nu tror ni? Hey, let's go boys. Easy game. Så, so, start a new adventure game. Då har vi testat tutorialen då. Suit. Bubble suit. Åh, oh, jag får välja vilka, hur jag ska se ut, eller?
och lite thick liksom. Vilken gillar jag bäst? I'm gonna be thick boy. Och de är locked, damn it. Åh! Oh. Fan, coola färger det fanns. Vi måste ju ha här peach eller någonting. Eller heavy orange, heavy orange. Så jävla bra, vi är thick nu. Start new game. Let's go boys and grills. Yes. Started adventure. Kan man förlora eller? Om jag inte klarar det dör jag då. Eller lever jag inte längre menar jag. Jag har försökt swisha flera gånger men funkar inte. Nansen vet vad som är fel. Alltså man är tvungen att gå in på den här hemsidan på mobilen sen också. Märkte jag. Om du sitter på dator. Och sen skriva in. För då öppnades det i Swish sen. Det var lite mer steg än vad jag trodde det var. You respond but drop stuff. Okej. Okay. Look at the nice planet we're on. This is our base. Oh nice. Och jävlar vad grejer man får från början. Hey, this is my place. Är det alltid custom generated worlds eller? Oh, I can go into my shelter. I can't do anything. Okay. Så. Jag har en och kolla på den här grejen nu när den är orange alltså. Så nice. Så vi ska göra tether. Så då behöver vi såna här saker. Och kolla vad roligt man springer. Bom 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 shibidi bapidim bam hop hop bippa shibidi bapidi ba bom bippidam bom shibidi bapidi askibidi bapid. Okej. Alltid custom. Okej. Okay. We gotta need this. This is mine. All of this is mine. It's not yours. It's mine. Give it all to me please. I want this. I want that. I want this and I want that. I want this and I want that. I want this and I want that. Going back. Okej, okay, vad ska vi sikta på? Det där ser ju intressant ut. I wanna go that way. Okej. Okay. Okej, okay, vi kan ju kolla också vad det finns att bygga här va. Small oxygen tank. Glass. Kostar bytes. Vi måste hitta bytes. I sådana fall. Fan, fanns det massa saker att välja här. Men vi ska göra... Det är small canister. Och de här kommer vi ihåg liksom. Worklight. Kommer det bli natt också? Kommer det bli natt sen? Okej, okay, we make tether bundle. Tack, vi har den där uppe. Why not? Och sen jag vill se hur man gör såna här lysen. Det kan vara bra. Koppar behöver man för det. Laddade in TTS på min highlighted message. What? Reese, what did you do? Okej. Okay. Varför kopplades inte den där för? Varför kopplas den inte för? Am I stupid? Ska den inte bara kopplas automatiskt? Hallå? Am I being stupid? Okay, use. Okay. Den kopplar ju inte. You need power. Oh. Måste jag powera den här? Så jag måste hitta organic material. Och sen göra en generator. Vad kostar det att göra en generator då? Small generator. Så jag smockar dit en small generator här. Och så skaffar vi lite organic material. Här. Det är jobbigt då om man är längst bort i sin sån här teddy-grej. Och så bara, ja,
Shit, du har slut på oxygen. Bonk. Klonk. Är det power nu eller? Okej, okay, vart är den här lilla grejen? Den kopplar ju inte. Ja, ah, just det, de har inte kopplats ihop. Stumhuvud. Men koppla in då. Nu då. Men va? The hecky? Plattan. Va? Gå till den runda blandningsplattan och gå till skärmen. Aha. Oh. Oh. Hey. Det var den vi behövde. Medium printer. Okej. Okay. Base platform. Okej. Okay. Sätter den där så länge. Där får den vara. Okej, okay, så då har vi den där. Så den där kopplas. Då. Hallå? Oj, jag satt ut några stycken nu. Hur kopplar jag in den då? De kopplar ju inte. Vart måste jag sätta fast den här? Vart ska den smockas dit? Hallå? Det här fick jag inte lära mig i tutorialen. Du måste sätta den på mainbasen. Åh, på sidan här. Men den vill inte smocka in där. Jaha, här. Där. Där. Nu snackar vi. Okej, nu kan vi börja bygga saker. På riktigt. No, fuck. Ja, men. Vad är det här? Jag kan inte ha de här så här. Okej. Okay. Jag kan inte hur bandlar jag ihop dem igen? Så. Okej. Okay. Let's go. Jag måste få loss de här som bara tar upp så mycket plats. Hold to use. Tack. Den. Sponk. Let's go. Use. Yes. Tar vi med den här. Jag vet inte hur man bara lägger dem på varandra. Jag kunde inte lägga dem på varandra. De ville ju inte det. Men det är löst nu. Jag löste det på mitt sätt. Det var inget bra sätt, men jag löste det. Look at me, I'm walking towards this place. Bonka, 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 bonk. Bonka, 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 bonk. Sponka, bonka, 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 bonk. Och här har vi en grotta med, eller? Oh yes! Look! Stuff down there! Vi kollar in den här först dock. Är det här någonting man kan scanna eller någonting? Kan jag crawl? Kan jag krypa? Nu satte jag ut en ny fast jag inte ville det. Men okej. Okay. Hur kommer jag in här? Is there a door? On the floor? How do I get in? Oh wait. Jag kan göra så här va? No? Why can't I get inside? Hello? People. Go down cave. Tänk på vad du suger upp. Suger upp annat material du egentligen inte vill ha, ett avbryt generingen av där du börjar med. Oh. I'm digging down. Aha. Oh. Okej, okay, tillbaka. Nej, hur bygger jag tillbaka? Jag vet inte hur jag bygger tillbaka. Allt. Okej, okej. Okay. Kan jag komma upp här eller? Kom igen. Vill ha det här nu. Vill jag ha det här? Jag vill ha det. Jag tror jag vill ha det här. Kom igen. Medium storage. Okej. Okay. Vill jag ha den här på min bas? Jag tror jag vill ha den på min bas. Varför dissar du Cytros? Har Cytros skrivit någonting? I did not see. I'm sorry. Bra loot. Kan jag liksom lägga på massa expansions?
Du vill ha den på din starting platform. Okej. Okay. På min start, alltså den här starting platform. Hold to unpack. Vad säger du om att köra game golf with friends med de som är med på chat streamen, alltså de som är inblandade? Oh, jag vet inte, jag vill köra det här, alltså jag har inte så långt kvar. Jag vill gärna köra Astroneer nu när vi har börjat med det. Jag vet inte, golf with friends. Why not golf it? Golf it is the best game. Ska den vara så här? Jaha, jag står där bara så här eller? Så. Look at me, I'm so happy on my planet. Ställer mig på marken. Varför vill jag inte ställa den så för? Jag springer så jävla fort. Det är ju något mer där. Vad fan hände med den där pyramiden jag såg? Den är borta. Okej. Har jag inga tether kvar? Jag tror inte jag har några tether kvar. Jag tror jag tappar ner en där. We gotta make more tether, boys. Så. How would I make? Jag har ju inget material. I need more materials. Oh, it's a valley down there. What the heck is that? Hello gaming tag 987. Jag behöver just det där speciella materialet som var här borta, de som ser ut som bubblor. Where are they? I need bubbles. Bubble, bubble, bubble. Bubble, bubble, bubble. Bubble, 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 bubble. De var här. Finns det mer som gömmer sig under marken kanske? Yes it is. More underground. Oh wait, det är helt slut. No, we have more there. Epically. Compound, finns det mer? Compound. Yes. Who needs? Hello? Compound? Tar det slut nu verkligen? I think it's over. That was all the compound we had. God damn it. Det är ett stort hål i min trädgård nu. Okej, okay, let's see. Vi har en tether bundle. Thank you. Budget PewDiePie, yes. Mom, can we have PewDiePie? We have PewDiePie at home. PewDiePie at home. Okej. Okay. Let's go. Cookie Woofer. Skriv utropstecken donera så får du se hur man donerar. Bom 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 pada bom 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 pada pada bom bom. Okej, let's see. Jag vet inte varför jag gjorde sådär, men jag gjorde det. Så sponkar jag dit den där. De här vill jag ha, va? Research sample. Det är nice. De vill vi ha. Jag vill gå in i den här. Tror jag. Jag vet inte vad det är för någonting. Exodynamics Research Aid. Maintain desired power input to unlock. Va? Måste jag koppla upp den här med en generator eller någonting? Behöver el för att öppna den. Men jag har ju en generator hemma. Let's go! Okej, okay, vi skannar de här med. Scan. Då får vi bytes. I love bytes. Go, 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 go. Om ger dig bits på Twitch? What? Multimum slowly turning into PewDiePie. Aren't we all? Behöver jag ens ha... Den här behöver jag inte ha här, eller hur? If I pick it up. I can use it over there. Påminner lite om Satisfactory. Jag har aldrig spelat varken Satisfactory eller det här. Så att... vänta, se, vi måste hitta mer bubblor känner jag. Jag gillar stilen på det här spelet ändå. It's nice looking. Men det känns som att alla andra spelar typ så här utzoomat. De spelar det. I like playing it inzoomat. Okej, okay, let's see. Take out my generator. Put, what?
Kan jag ha generatorn på mitt vapen? Okej. Okay. Så. Are there enemies in this game or not? Så vi har organic. Thank you. Put organic in the generator. Koppla upp. Like så. Till så. Not working. Hallå? Maintain desired. Varför funkar det inte för? Måste gräva ut den lite, tror jag. Oh, no. It's just falling down. Maintain desired power input. Börs väl kraftigare källa. Ja, det är väl det. Så det här var inte enough. Okej. Okay. Oh, hello! Går vi ner i grottan då, tänker jag. Tack så mycket, Airtyke, för 100 kronor till. Okej, tack så mycket, Airtyke, för 100 kronor till Barncancerfonden. Kul att du har börjat kolla på mina gamla videos igen. Ja, ah, just det. Det fyllde inte upp hela kabeln. Jag tyckte det såg lite konstigt ut, Karlsson. Maintained power generator. Oh, det är en annan sak alltså. Vad är det här? Vill jag ha den? I don't know if I want this. Oh, wait. Fanns det bara den? Oh well. Kan jag komma upp här sen, tror vi? Varför kan jag inte bygga här? Varför kan inte jag bygga med min grej? Ska man inte bara hålla inne allt för att bygga? Too far away. Men jag kan inte bygga här heller. Hmm. Oh look, I found some more of this crap. Finns det mer gömt någonstans? Oh. I made my own way down. Oh, vad är det där? Oh shit, den här är inte kopplad längre. Kan jag inte göra min egna väg ner nu när jag tänker efter? Okay, we're making our way downtown. Walk in fast. Oh wait, det här kan bli svårare än vad jag trodde. Oh. Streets that pass making me go like... Okej, okay, jag kommer inte komma upp här nu. No! Hello? Oh, we stuck down here now. Ah! Bygg en canister. Tack så mycket. Half-ojed stream until lock från Anders sedan klockan 10. Mickey bra stream, I Mickey got siffed. Tack så mycket, Trifilm, och tack för 250 kronor till Barncancerfonden. Tack så mycket. God damn it, jag måste bygga en canister. Varför sa ingen någonting? Small canister. Output. My name is British Brian and I eat my own farts. Okej. Okay. Tack så mycket, Gud X3, för 20 kronor. Okej, ta dina saker igen, men jag måste ta mig ner dit. Oh, det är den här vi behöver ju för att göra small canister, eller hur? We got it, boys. Nice. Vi har resin. Så gör vi så här. Och sen så gör vi en small canister. Vart ska vi smacka på den då? Smackar man på den på den här? Här typ. Eller? Funkar det då? Vi måste ner i grottan igen.
Aj, fan. Oh, lugn, lugn, lugn. Kan jag nu bygga? Nej. Hur bygger man? Klicka den gröna knappen. Klicka den gröna knappen. Du kan vara en grön knapp. Du behöver jord. Klicka den gröna. Va? Är jag dum eller? Jag får ju ingenting när jag plockar upp jord. Med gräv så fylls den upp. Gör den verkligen det dock? Känns inte som det. Jo, jag ser det nu. Tror jag. Hej, jag tror den har fyllts upp nu. It's green. Does this mean I can build? It means I can build. Okej, vi måste göra en väg ner här som är safe. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra det. Oh, hallå? Fuck. Okej. Okay. Uff. It's hard game, okej? Okay? Nej, förlorar jag min canister nu. Okej, okay, jag måste hämta mina grejer. Okej, okay, jag har en plan. Jag har en faktiskt en väldigt bra plan här. Ni ska få se. Jag bara språnkar ner här. Och så stoppar vi. Det där var min plan. Okej, okay, är det här mina grejer eller? Nej, det är en generator. Här är min döda kropp, eller? What is this? Is this all my stuff? Old backpack. Soil. Thank you. Hallå, ge mig den där. Vi vill ha den här på någonstans. På den här. Put it on. There. Okej, okay, fanns något mer i den här backpacken? Det där kanske. Hallå? Men hallå, kan jag få kolla på den här? Tack. Ge mig den. Så, jag vill inte ha den där mer. Bort med den här. Vart är jag dog andra gången? Eller första gången menar jag. Det var här någonstans. Det var den här ju. Small generator. Put it in my backpack. This. Oh wait. Jag kommer dö av att jag inte har något syre, eller hur? Fuck. Oh shit, skynda nu. Nu måste vi vara snabba då. Den här. Gräv, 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 gräv. Wait, och sen upp så här. Under mig. Kan jag göra det under mig? I am a smart boy. Look. Okej, okay, och sen så gör vi så här. Oh, yes. Nice. Så gör vi så här. Nice. We have a way up and down, boys. Så. So, and we have the bridge. How do I salvage this shit? Just press it. Ska jag lägga in det i mitt inventory liksom? Citrus stämmer att vill spela golf. Jag är inte sugen på golf, fast ledsen, men jag är inte sugen på golf. How the fuck do I salvage this shit? Does anybody know? Du behöver salvager. Oh. Så jag kan inte göra någonting med det här just nu. Okej, okay, jag har sett nu att Stamsite och Citrus vill spela golf, men jag är inte så sugen på golf, tyvärr. Det var en sak där. Var? Vill jag ha de här? Research material. Oh. How the fuck? Okej. Okay. Den var big boy. Och den här är bra. De här vill jag researcha, va? Hey, yeah. F to pick them up. I cannot pick them up. Salvage, jag vill ha det här. Debrin. Men jag såg att det fanns en till sak här borta.
Damn it. Och jag har inga mer såna. Bajs också. Har jag så att jag kan göra mer såna teddygrejer eller? I have not. I don't know what to do. I don't know what to do. Research chamber. Kan gå djupare in. Okej, ska vi bara springa bort och kolla? Vi har ju tillräckligt med oxygen så vi kan kolla här borta bara. Det här är en till sån. Vad behöver den? Maintain desired power input to unlock. Jag vet inte vad min desired power input är dock. Det låg en salvager där. Var? Shift-klicka på saker för att plocka upp dem snabbt. Oh, är det en grej? Vart är salvager? Salvage. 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 När det står salvage, finns ingen salvager. Är jag dum i huvudet eller? Testa dig fram till desired point. What? Testa dig fram? Vad menar du med det? Finns en ni säger massa ord som att jag skulle förstå dem. Vad fan är en crusher? Så jag tycker jag om det. Okej. Kan jag komma upp här eller? Frågan är om det här var en tillräckligt bra. Jag tror inte det här var en tillräckligt bra. Okej. Gör en liten trappa. Bonk. Hej. Gör en liten trappa. Pappa. Så. Gör en trappa. Pappa. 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 Oh, hallå. It's working. We're making a ramp up. Pappa. Pappa. Yes, we're doing it. Okej. Och sen så behöver vi en liten väg ut här. Så easy climb up. Lätt spel ju. Och behåller den tills den öppnas. Oh, okej. Så den kan funka med min generator alltså den där easy. Bara för att den första inte funkade så betyder inte det att alla inte funkar liksom. Jag ska se om det är någonting jag kan researcha här nu. Tab. Vad vill man researcha? Vad är det här? Small oxygen tank. Det kostar 2000 bytes. Jag har 208. Finns det någonting jag har råd med? Allting är svindyrt. Okej, men vad har jag som jag kan bygga? Oxygen filters. Small canister, small generator, beacon, worklight. Jag vet inte riktigt om vad mitt nästa mål är. Jag måste hitta mer. Oh, hello? What do we have over here? Debris salvage. I cannot salvage this. I don't get how to salvage. Oh, I'm flying. Why am I flying? I'm stuck, boys. Why am I stuck? I'm flying. I'm flying. Why am I flying? What the crap? What is it? I'm stuck. Gräv under hela bilen. Oh, yes. Haha. Jag måste verkligen lära mig hur man salvagear. Hur får jag en salvager? Du kan ta stolen. Oh, wait. Jag måste bara få lite oxygen. Sissebire, jag börjar bli lite trött nu faktiskt känner jag. Men annars mår jag bra. I grottan, det fanns ingen salvager i grottan. Ni bara hojta på. Man kan ta stolen. Oh, okay. Well, hello. Vad ska jag med den till då? Hey, jag kan ta med de här alla grejer hem ju. Lägger den där borta. Lägger den. Där borta. Lägger den här. Här borta så har vi den nära. Kan jag liksom koppla ihop den här nu? Nej, kan jag inte. Clay.
Jag måste hitta mer sådana här bubblor så vi kan göra mer tethers. Kan jag samla ihop mina tethers igen? Säg att jag inte vill gå åt det här hållet längre. Kan jag bara smocka ihop dem på något sätt? What the heck is this? Åh, det här är ju en stor sån här grej, eller? Den vill jag ha. Ja, nej, det var bara en... Jaha, det var inget sånt. I need more of those. Oh, där har vi dem. That's what I want. That's what I want. Så, de här ska vi smacka massor. Smack all of these. This is what we want. Så vi kan göra många tethers. Så vi kan komma långt. Så vi kan leva lyckligt. Jävla mycket det fanns. So satisfying to grab all these things. Yes, let's go, let's go, let's go. Var är min by? Här är min bo. Kan bygga fler med en compound. Just det. Okej, okay, så vart känner ni att vi borde gå någonstans? Borde jag utforska mer åt det här hållet kanske och se vad som finns? Jag tror jag gör två stycken tether bundles så att vi kan komma en bit ändå. Bygg massa tethers och explora. Då gör vi så. Vi expanderar vårt nät. Vi går åt alla olika väderstreck. Vi har gått lite norrut. Så kan vi gå söderut nu då för att kolla helt andra hållet. Så, de här ska vi scanna också. Bonk. Kronk. Och sponk. Den här extenders power right routing item. Vi lägger den där. Vet inte om vi kommer behöva den. Okej. Okay. Springer hitåt då. Jaha, det gick ju bra. Det är svårt det här spelet, okej? Okay? Vi har en grotta. Oh, what is that? That looks dangerous. Looks dangerous, but I killed it. Okej, okay, hello. Där har vi mer salvage. Och mer såna saker. Oh, vad ligger där då? Power cells. Kanske bra att ha. Akta dig för den gröna misten. När du dör visar på att de skickar ut en dölj grön mist. Och jag märkte det här första gången jag dog. Så var det på grund av det. Okej. Okay. This one to me, please and thank you. Okej, okay, vi kan dra på lite musik, känner jag. Vi kan stänga av musiken i det här. Ska se, music volume. Så. Finns det inte något där? 2000s. Nu kör vi. Varför refundar du spelet för då, Reezy? Åh, där har vi någonting. Du kan skanna saker utan att ta upp dem. Oh, I can. Vad är det här? Åh, en... Och någon annans podd här. Power cells. Very close. Jag kunde inte plocka upp power cellen. Jag har redan tagit en power cell, men den här var... Eller? Jo, jag kanske kan det. Åh, oh, jag måste göra så, va? Damn it.
Okej, så hur ska jag ta mig ner här? Kan jag det? I can dig my way down. I can make a staircase down here. Maybe. Maybe I can. Det är halt här. Är det ens värt att gå ner i grottorna så här? Oh shit, jag glömmer ju bort att jag måste ha tedder också. Ser ingenting. Hallå? Var är min tedder? Okej, jag är kopplad där. Aha. Hallå? Yes. Okej, vi är snart nere nu. Fuck. Den där ramlade ner. Det var inte bra. Oh, jag ramlade ner. Det var inte bra. Oh, det är ju superlångt ner. Är det ens värt att gå ner här? Det är inte värt det. Okej. Okej, vi går upp härifrån. Då vet vi om att den är här i alla fall. Hallå? Tack så mycket Praxidon för prenumerationen. Oh my god. Nu kommer vi komma upp i 80 prenumerationspoäng. Kan jag lägga till mer emotes? I think. Tack så mycket. Vill du gå med i Discord-servern så har en länk där och en andra länk visar du kopplar Twitch till Discord. Aj. Och jag har ont i nacken nu alltså. Jag vet inte riktigt vart jag ska gå någonstans nu. Hallå? Och vad är det här? Det här ser viktigt ut. Hey, I got some stuff. Oh, jävlar vilket hål. Jag samlar massa materialer. Stäms hade fått ihop 29 000. That's not bad. That's not bad at all. Det är fan skitbra alltså. Vi kommer ju nå det där målet med 250 000 eller vad det var. Eller var 200 000. Insamlat i barncancerfonden. Easy game. Är det någon som vet vad den största donationen är som man har fått eller? Debris av jag mer power cells. Vad är power cellsen bra för egentligen? Oh shit, jag behöver mer teddergrejer. Jag har stora power med dem. Can I use it to open the things? Stamsets största donation är 1000. Åh, jäklar. Men har han fått bara massa folk som donerat typ 10 spänn typ då, eller? Jag tror han hade gräns på 10 spänn eller vad det var. Okej, okay, nu ska vi se. Du behöver en sån power du kan koppla in. Okej. Alla donerar 30 kronor, okej. Okay. Så. Power cells sparar el. I get the spaghetti. Det känns som att jag inte gör det jag borde göra i det här spelet. Eller är det meningen att man ska bara springa runt så här, eller?
Folk spammar 30 kronor för att få saker uppläst. Oh. Smart though. Du gör allt du typ inte borde göra just nu. Det är jag i ett nötskal. Du ska göra bättre saker. Men jag måste ju hitta såna härna saker för att kunna uppgradera saker, eller hur? Och till slut för att bygga en raket. Ja, eller hur? Men alltså, jag måste hitta såna här bytes för att få så att jag kan uppgradera till bättre saker. Kolla här. För att göra typ en small oxygen tank behövs 2000 bytes. Jag har 536 bytes. Bygg en research station. How? Research chamber. Här. Fan, vilken bra spellista. I like it. Fan, vilken bra lista. Peppe D. Jag sökte bara på 2000s techno hits heter den här. Det här var den musiken jag lyssnade på när jag var typ 8 bast och tyckte det var skitbra. Okej, hur skriver jag ut den här då? Jag är den i min medium, starting medium printer. Vart ska jag sätta den? Måste den sättas fast någonstans eller? Eller kan den stå här? Och den kan sitta där? Nej. Det känns som att den borde sitta typ här. På ett sånt table du har sakerna på. Det här. Hur gör jag ett sånt? Det känns inte som att crafting-systemet är riktigt vän med mig. Så typ en sån här plattform. Hur bygger den då? Small generator. Vick ihop ditt storage. Och sätt den på punkten över. Här. Va? Oh. New for det valva nog. Tack så mycket Gud understreck för 200 kronor till Barncancerfonden. Hej, tack så mycket alla som donerar till Barncancerfonden just nu. Tack så mycket Balder the Sniper för 100 kronor till Barncancerfonden. Okej, nu behöver vi resin hit. Hey Bambi. New börjar du komma närmare Stams donation of 3 halsa hub från mig, yes. 3. Yes! Jag tror dock att vi inte kommer nog inte nå upp till samma nivå som Stams sagt här på just nu. Men allt hjälper. And that's the truth. Så nu behöver du el. I'm fixing. Jag behöver de här också. I need this. Give me this. Thank you. Aj, jag fick ett träd i huvudet. Fick jag inte? Vallå? There we go. Resin. Hej, vi är jättenära 14 000 nu. Det är nästan pinsamt om vi inte når upp till 14 000 innan vi har avslutat streamen. Okej. Okay. Behöver den här el alltså? Eller? Jaha, bordet behöver el. Vad är det här då? Kan jag koppla liksom... Vänta, lägg av. Kan jag koppla den här dit? No. Can I couple this? No.
Vänta, jag kanske kan göra så här. Vad är det jag bygger här nu förresten? I min printer. Examine. Hallå? Large platform. Research chamber där jag vill ha. Då behöver vi compound också. Har jag ingen compound? Har ingen compound. God damn it. Jag måste hämta mer compound, boys. Och behöver mer resin också. Helvete. Alltså kan man inte koppla in dem här och fylla i power? Det känns som att det borde gå. Eller? This not working? Okej, okay, vi har ju där. Vänta, den här ska inte vara där. Den ska sitta där. Nej, den ska inte vara där. Oh, vi behöver... Okej. Vart är bubblorna? Har vi inte sett bubblor här i närheten någonstans? Här borta, va? Here we have bubbles. Bubbles! I like bubbles. Nice. Let's go. Okej, och sen smockar vi dit den och den. And now we can make this thing happen. I think. Behöver det mer ström? Eller? Det är inte enough med ström, eller hur? Åh, nej, det är inte nog med ström. So it needs... It needs a generator, right? Kommer det ens räcka då? Okej, behöver organic. Jag hade ju organic. Okej, vänta. Fuck. Hey, that works, right? Ge en tillräckligt med power nu. How do I construct? Examine. Do the thing. Hey, we did the thing. Aj. I made the things, boys. Åh, riktigt stel i nacken nu är jag. Åh. Bygg ett table sen. Från den här. Länka spellistan, lyssna på. Det är bara att söka på 2000s techno hits. 2000s techno hits. Jag har inte spelat Satisfactory. Fiskpinne. Okej, okay, seriöst nu. Det är 45 kronor kvar så vi är uppe i 14 000. That would be cool. Ja, det går snabbare om du har mer energy sources. Oh shit, den kommer ta slut här ju. Tack så mycket Cookie Woofer som donerade 200 kronor till Barncancerfonden. Tack så mycket. Det ska vi se. Skriver, det här är så viktigt för mig då min mormor gick bort i cancer för 7 år sedan. Hoppas det här kan hjälpa barn med cancer på något sätt. Tråkigt att höra om din mormor Cookie Woofer. Och ja, tillsammans kan vi bekämpa Barncancerfonden. Fuck, bekämpa med hjälp av Barncancerfonden. Bekämpa barncancer. Jag blandar ihop de orden hela tiden och det är inte bra. Men tack för din donation Cookie Woofer.
Sätt på din elsak på din mainbas. Alltså den här. Can I put it on here? Oh, I can. That's nice. Epic. Okay, is this done now? Oh, it's done! Vart vill jag sätta den här då? Jag sätter den här. Där. Nej, mer där. Nej, mer här. Unpack. Come on. Oh! Oh, yes! We got something. What can I do with this? Place an item in the chamber. Nej, den kan jag inte. Okej. Vad vill den att... Okej. Så typ en sån här eller? Sphalerite. Om jag smackar in en sån. Och så bara smock. Klonk. Bonk. Den här behöver ingen el. Tror jag inte. Eller? Behöver ett bord med el. Oh, okej. Okay. Oh, den ska sitta på ett bord. Den ska sitta på en sån här grej. Right? Large platform. A. Det är sån vi vill bygga, eller hur? Vi behöver mer resin. More races. Okej, okay, jag ska ge mig ut på jakt efter russin nu. Vad är det blev? Åh, mitt hjärta. Tack så mycket Stitch Doom som donerade 50 kronor till Barnkassfonden. Har är mina pengar de behöver men jag kommer bara slå sig på spel. True. Det är... Tack så jättemycket för att du donerar till Barnkassfonden. Stitch Doom. Så. Okej, vi ska samla så jävla mycket resin nu alltså. Russin överallt. Hur många russin behöver vi? Och jävla russin vi har nu. We have a lot of raisins. Fan bra låt. Nu är det ju nästan så att vi skulle kunna nå upp till 15 000 innan streamen tar slut. Vi har en halvtimme på oss. Kan vi samla in 795 kronor till så har vi nått upp till 15 000. Okej. Ge mig mer russin i den här. Smock. Och vi behöver russin i den här. Nej, vi behöver organic i den där. Smock, klock, bonk. Can we make this happen? Print large platform. Blir flera tables medan jag håller på. Ska jag bara göra så här? Kan jag inte hur? Okej. Okay. Jag kan inte göra mer här. Om vi behöver dem sen. Okej. Okay. Vad har du spelat idag? Och ja, vad har jag spelat idag? Som jag tycker. Marbles on Stream. Feather Fall. Human Fall Flat. Mario Kart. Speedrunners. Astroneer. Är det typ Games Played? Eller någonting. Racy tror jag. Konnekta basen till printern så går det fortare. Oh, is that true? Ska jag göra det sen då efter att den har printat den här? Eller played. Utropstecken played eller någonting. Jag kommer inte ihåg. Connect it now. Okej. Okay. Jag kan inte flytta på den här. Oh wait, det finns kabel man kan connecta med här ju. Smock. Oh, it's super fast. It's super duper fast. Okej, okay, vart vill jag placera den då? Vi placerar den här.
Smock. Nej, vi måste ha nära basen. Så vi smockar den här. Smock. Och så unpackar vi den. Så. Och sen kommer den där att ställas ovanpå den, eller hur? Och sen så behöver den här power härifrån. Right? Oh, I need to research this. Okej, vi ska bygga mer bord också, Racy. För att annars blir han förbannad på mig. Tydligen kan man inte bara bygga saker på marken längre. Damn it. And every time we kiss, I swear I can fly. Can't you feel my heartbeat fast? Kolla upp kommandot nu. Vilket kommando? Vänta, är du med huvudet nu? Games played. Fan, vart är cheesy när man behöver honom? Vi ska se. Om man kan hitta det. Om det ens finns något längre. Jag vet inte om det finns med hans bot. Det fanns ju det med när ni hade Fossa bot, men... Games... Vad fan står det? Vänta. Games played. Utropstecken games played ska det vara. What the fuck? It does not working. Varför håller jag på så här? Lägg av. Så. Hur långt är det kvar tills jag stänger av streamen? Det är bara 27 minuter kvar av streamen. Sen så ska jag däcka en liten stund i soffan tror jag. Och sen direkt i sängs. Jag är trött alltså. Oh, den försvann. You make me rise when I fall. Varför är inte den här klar än? Och den... Oj, det tar så lång tid för den att researcha. Hälsa till din lillebror Hampus. Eller Evelin. Evelin Thor. Hälsa till din lillebror Hampus. Okej, okay, ni behöver inte skriva utropstecken games played längre. Okej, okay, vi vill göra mer base building grejer. Vi gör några mer bord. Vi kan ju lägga dem i lådor här så kan vi använda dem när vi behöver dem. Vi gör några mer bord. Kom igen. Racing. Cheesy, why not working? And every time we kiss, I can fly. Now it gone bork. Okay, try it. Sätt av din power cell du har i inventorien på mainbasen. Jag kan inte. Det finns ingen mer plats att sätta på. Jo, det gör det. Va? Vilken jävla banger. Vad hände med mina andra power cells då? Vart tog de vägen? De bara försvann. Det är engångsbatterier som försvinner efter strömmen används. Oh. Oh, meddelandet att det är för långt för jag har spelat så många spel idag. Oh. Okej, okay, vi fick ett till bord. Räcker det med de här borden nu, Chase, eller? Behöver jag fler? Okej, okay, vi ska se. Vad är det mer vi behöver göra? Storage. En till med bytes, large platform. Ja... Oh. Den här skulle jag kunna researcha. Jag skulle kunna researcha large platform B. För
Frågan är om jag har tillräckligt. Det kostar Resin 3. Har vi mer då? Research chamber. Vill jag ha en smelting furnace? Har inte jag redan en smelting furnace? No, I don't. Jag kanske behöver en sån. Jag lär mig den. Okej. Okay. Smelting furnace, compound och resin. Har jag compound? Nej, det har jag inte. Kan jag göra den här nu då, alltså? Smelting furnace. Jag har ju det som behövs. Vart är mina grejer? Print it. Hey, it's printing! Kom och kolla om du har fått ett nytt drop på din plattform. I have not. On this one? There's nothing here. Hur går det med den här egentligen? Fortfarande 11 minuter. Det skojar du med mig? Den är inte tillräckligt med ström eller det där. Oh. It's not enough ström here. Okej, okay, vi behöver mer såna här saker. Åh, oh, scooter! Så gott Ljungbäck, tack för att du kom in och kolla. Kan jag koppla in den där också? Oh! Power! Otikats, med tanke på att det bara är 20 minuter kvar av streamen så tror jag det är jajamän. Alright, tror vi, vad tror vi? Är det någon som känner sig manad att donera just nu? Vi är supernära 15 000. Det vore coolt om vi kom upp till 15 000. Oh, precis när jag sa det. Alfred donerade 50 kronor. Tack så mycket Alfred för 50 kronor till Barncancerfonden. Kan du spela Kindergarten 2 någon gång? Kindergarten 2 någon gång? Kanske, vi får se. Om folk tyckte att Kindergarten 1 var tillräckligt kul så kan det hända. Bara 4 minuter kvar nu. Okej, vad har vi här? Smelting furnace. Den måste vi sätta på ett sånt här bord då. Så då sätter vi den bordet där. Tycker ni inte att jag har så bra ordning på min bas eller? Och just det här kan jag smälta saker ja, om jag skulle behöva. Vad är det mer jag skulle behöva? Large printer. Oh. Large printer bra. 3 compound. We need compound, boys. Okej, då ska vi ha en large printer också. Skrämsel. Tack så mycket Reesty för 50 kronor till Barncancerfonden. Well spend 150 kronor to prevent stuff that kills white people happy. Very well spent 150 kronor. Tack så mycket Cheese Reese. Fuck, ni har för lika namn. Reesey. Tack så mycket Reesey för din donation till Barncancerfonden.
I'm sorry, Reezy. It's Reezy, not cheesy. I'm sorry. It's okay. Basically same person. Not false. Okej, hur går det med den här egentligen? Jag kanske ska sätta igång med. Jag kanske ska trycka på knappen. Dra i knappen. Bonk, sponk. Pursuit of knowledge. Ey, vi lärde oss någonting. Vad lärde vi oss då? Hur vet jag vad jag lärt mig? Jag kommer inte ihåg vad jag kan lära mig. About a little guy who lives in the blue world. Vart står det vad jag lärt mig? You got bites. I got bites. Ska jag researcha något mer eller? Vad är det här liksom? Extenders. Scrap. Graphite kan vara bra att researcha tror jag. I'm blue and da bin di da bin da. Die. Tryck på F på din panel så får du drops. Oh. Here we go. Oh, what is this? Oh, starting platform. Nice. Vad vill jag ha den då? Starting medium printer har jag redan. Oxygenator. Jag lägger dem där. Kan jag få mer om jag går in här och spammar F eller? Nej, det kan jag inte. Hej, vad hände här? What happened? It's gone! Sakerna respawnade. Reezy! Nej. Why are you mean to me, Reezy? I suck. God damn it. Jag märkte inte ens att saker och ting var borta. Oh my god. I suck at game. Den där ska vara där då. Hela min tetherline är ju för fan förstörd. Hallå? Det var inte ens min ted. Det var inte ens oxygen-grejen. Det här är oxygen-grejen. Oh. Okej, okay. Boys and grills and everything in between. Nu är det 15 minuter kvar av streamen. Och det är 695 kronor kvar till 15 000. Can we make it? Kan jag rotata den här på något sätt eller? Det känns inte som det. Är det någon som vet hur man rotatar? Nobody. So listen. Vill du ha en large printer? Vi wasted ju allting. Vart är mina resin? Har ingen resin. Jag behöver mer russin. Boys, we gotta go grab some resins.
Där borta är russin. Men jag såg den här grejen också. I want it. Viktigt. I need resin, boys. Nice. Gör inte en large printer, för det enda du kan göra med den är en ny base. Va? So I don't need a large printer. Då ska vi se. Vad ska jag göra då? Ska jag göra en till large platform eller? Marcus fick massor av nytta av en large printer. Ja, men vi testar ju en large printer. Vad är det värsta som kan hända? Varför sätter den sig inte där? Damn it. Jag har problem. Jaha, den ska inte ha resin. Den ska ju ha sånt compound ju. Den ska inte ha något resin. Den ska ju bara compound. Oh my god. Och där borta har vi compound ju. Så. Och... print. Large printer. Okej, vi behöver mer av den här nu. Smonk. Lite mer power. Vi behöver lite organic materials. Nice. Hej, den där blev klar. Bonk. Stonk. Fick vi bites nu? We have some bites, boys. Sista bilden, jag kommer då inte streama imorgon. Jag är trött nu. Är det någon mer som kommer klämma in någon donation nu innan streamen är slut? Vi är fast på 14 305 kronor. Ja, oh, hello, när man talar om trollen. Tack så mycket, Riborg H, för 200 kronor till Barncancerfonden. Jag såg vad du skrev nu. Haha, you're so funny, daddy's account. 7,777,777, just kidding. Du är så rolig på min pappas konto. That's hilarious. Tack så mycket för din donation, Riborg, till Barncancerfonden. Bonk, klonk. Tack så mycket, Josefina. Hon börjar bli lite trött nu, men det är tack vare er. Okej, va? Shelter?
It's only I can build shelter. Någon hade rätt. Någon annan hade fel i chatten. Vad ser man hur mycket pengar du har samlat ihop? Högst upp i streamen. Insamlat i barncancerfonden. 14 505 kronor. Så nu är vi mindre än 500 kronor ifrån 15 000. Och det är 8 minuter kvar av streamen. Kan vi nå 15 000 innan streamen är slut? Or not? Om du har funderat på att donera och inte gjort det än, please do. Och 64 cent, ja. Just det. Vi har någon från grannlandet som donerar pengar också. Okej, okay, så springer lite på upptäcksfärden nu sista tiden. Jag kanske ska lämna mina grejer så att jag inte har massa grejer på mig. Vad fan orkade du 24 timmar när du gjorde den streamen? Jag har ingen aning. Jag var ung och dum. Och nu är jag gammal och vis. Gammal i alla fall. Jag storar lite saker där. Så, let's go boys. I need more compound dough to make more Tetris tether. Det har varit halvvägs igenom nu. I know, Reese. Jag vet inte hur jag lyckades sist. Oh, alltså jag hade mycket mer planerat då med. Och det spelade mycket mer med andra personer också. Då går tiden mycket, mycket fortare. Och då behöver du inte själv sitta och prata så mycket hela tiden. När man streamar med några andra så är det ju annat folk som pratar hela tiden också. Tror du kan ta researcha dem? Oh, det kanske jag kan göra. Kan jag ta den här bilen här kanske? Jag kunde ju lyfta den här förut. Typ stolen. Voyage, voyage. Oh, no I cannot. It's not enough. Däcket då? Vill ni förstå kanske däcket? Ja, stolen är fungerande. Oh. Hallå? Vill du få plats? No, it will not. Okej. Okay. Jag tänker vi ska ta den här sista tiden nu och bara chilla ner lite. Nu är det bara 5 minuter kvar. I will save my game and quit.